backarna så kommer du att behöva ge dig. Att nu gäller det att hålla i hela varvet. 100 år gammal vagn, tillverkad i Tyskland som sagt 1918. Inköpt till Sverige 1921 i delar. Därför att den smugglades till Sverige i största hemlighet som traktordelar eftersom Tyskland inte fick sälja de här vagnarna. Vagnen väger 10 ton. Den har en motor längst fram, en Scania Vabis 1544, fyrcylindrig motor. Besättningen ska normalt bestå av 4 man. Just nu så är de 2 där inne i det här trånga utrymmet. Den här vagnen är utrustad med 2 stycken kulsprutor, en som sitter i tornet och en som sticker ut på sidan genom en lucka. Så att man kan placera kulsprutor både framåt, åt sidorna och bakåt.